Okej, välkomna till den här pressträffen, också ni som är med digitalt. Idag är det 17 dagar kvar till dess att kön till investeringsstödet kapas fullständigt av regeringen. Och idag kan vi berätta att upp till 21 000 hyreslägenheter riskerar att inte bli byggda eller kommer byggas till betydligt högre hyror. Och det här är inte bara en usel konjunkturpolitik. Det innebär också ett stopp för byggande av hyresrätter till rimliga hyror. Och det är så att både svenska hushåll och företag pressas väldigt hårt just nu av den här krisvintern. Och regeringens, om jag skulle försöka hitta någon konjunkturpolitik, så är den lite kontracyklisk i deras budget. Det är ju neddragningar på arbetsmarknadspolitik, det är 20 000 färre utbildningsmöjligheter och det är ett avskaffat investeringsstöd. Och vi tänkte fokusera en del på det här investeringsstödet idag och ta upp också en del lokala exempel på vad det här innebär. Men ni kanske vet att investeringsstödet principiellt avskaffades i och med att M, KD och SD fick igenom sina ändringar av budgeten för 2022. Men då möttes förslaget av massiv kritik, vilket gjorde att partierna som då röstade igenom detta satte sista ansökningsdag till den 31 december 2021. Och man sa då att alla ansökningar som inkommit innan dess skulle behandlas. Detta löfte upprepades sedan i juni när frågan kom upp i finansutskottet, och då sa man: ambitionen har hela tiden varit att det ska finnas tillräckligt med medel för att Boverket ska kunna betala ut stöd för ansökningar som inkommit innan den 1 januari 2022. Sedan kom beskedet i november efter valet att man slopar investeringsstödet helt, att man kapar kön för alla de projekt och ansökningar som ändå hade förväntat sig stöd. Och hur företag då ska våga satsa eller investera i Sverige när vi har en regering som hela tiden ändrar förutsättningarna, det är väldigt svårt. Det liksom går inte att lita på den här politiken. Idag då, om vi ska sammanfatta, idag kan man då konstatera att det finns 21 000 bostäder i den så kallade kön för investeringsstödet. Det är alltså bostäder där länsstyrelserna bedömer att man bör godkänna ansökningarna, men där medel saknas för att gå vidare. Ansökningarna totalt sett uppgår då till motsvarande 8 miljarder kronor. Och därtill finns det ansökningar för ytterligare kanske 20 000 bostäder som inte är färdigbehandlade och som skulle behöva kompletteras. Alltså totalt kanske 40 000 bostäder. Men Länsstyrelsen i Stockholm, som har det nationellt samordnande ansvaret för den här frågan, de får ju nu signaler om att flera av de här sökandena inte kommer fullfölja projekten om de inte får stöd. Men vi vet också att det finns en del exempel på projekt som redan har påbörjats och där man mitt under byggnationen nu får beskedet att man troligtvis på de här 17 dagarna inte kommer få stöd, och där förutsättningarna då helt kastas om. Och det här görs i ett läge där både Boverket och branschen gör prognosen att byggtakten kommer att tvärstanna under 2023. Under rekordåret 2021 så påbörjades 71 000 nya bostäder. Under 2022 påbörjades 60 000 bostäder. Boverket tror att det kommer sjunka ytterligare till ungefär 45 000 nya bostäder eller påbörjade bostäder under 2023. Byggföretagen är mer pessimistiska än så och gör deras bedömning kanske runt 40 000 bostäder. Och därtill kan vi förvänta oss att både kommuner och regioner nu, mot bakgrund både av räntelägret men också deras tuffa ekonomiska situation, kommer att skjuta på investeringar framöver. Och det får också en betydande effekt på bostadsmarknaden framöver. Det är troligt att också byggnationen av kommersiella fastigheter kommer att minska. Så det är en ganska dramatisk effekt på byggandet när vi går in i lågkonjunkturen. Och det vi vet också samtidigt är att vi räknar med ökad arbetslöshet. Och det gör vi generellt i Sverige. Men byggföretagen, de varnar för att sysselsättningen kan minska med ungefär 22 000 personer under 2023. Och den här prognosen, den kom från oktober. Det var innan regeringen meddelade att man skulle kapa kön och stoppa ytterligare byggnation i Sverige. Så det blir en dubbelsmäll mot byggsektorn.
Och det här får ju, vid sidan av byggnationseffekten, så får det ju effekt för hushållen. För investeringsstödet har möjliggjort att vi har byggt bostäder med något annan profil. Det har funnits krav på hyresnivåerna. Så i ungefär 20% lägre hyror har det blivit med de som har byggts med stöd än de som har byggts utan stöd. Och det är inte oväsentligt för de unga människor som drömmer om att flytta hemifrån och har råd att flytta hemifrån. De familjer som växer men har pressad ekonomi. Och att det blir svårare att kanske flytta för att kunna ta de jobb som växer fram. Vi kommer tillbaka till det senare, inte minst i den gröna industriella revolutionen som helt kräver att människor också flyttar till där jobben finns. Så summa summarum, vi går in i en krisvinter och i det här läget väljer regeringen att dra undan mattan för byggbranschen och spä på genom en minskad byggtakt. Så regeringen är därmed ansvarig för ett radikalt minskat byggande och de är ansvariga för att kostnaderna för att bo riskerar att öka för hushåll som redan idag är djupt pressade av inflationsekonomin. Många hushåll lever med små marginaler och det kommer ta tid för reallönerna att återhämta sig och komma ikapp. Och därför blir det extra angeläget att jobba på ett sätt att faktiskt pressa och hålla tillbaka hyresnivåerna. Och med det lämnar jag över ordet till Jenny Nilsson. Ja, men tack så jättemycket. Vi ser nu hur det slopade investeringsstödet får konsekvenser över hela landet. Bland de län som riskerar att förlora mest i förhållande till folkmängd återfinns bland annat Västernorrland, Norrbotten, Värmland, Kronoberg, Uppsala och Sörmland. Vi vet att i norra Sverige är investeringsstödet nästintill en förutsättning för att bygga hyresrätter. Ett minskat bostadsbyggande innebär därmed ett hot mot framväxten av nya gröna industrier. Enligt våra uppgifter finns det till exempel i Skellefteå ansökningar om 192 lägenheter som enligt Boverkets prognos inte kommer att få stöd beviljat. Frågan måste ställas till regeringen. Hur ska företagen kunna säkra kompetensförsörjningen om människor inte kan flytta dit där jobben finns? Hyresrätter med rimliga hyror är en förutsättning för nyindustrialisering. Avskaffandet av investeringsstöd slår också hårt mot byggandet av studentbostäder. I Uppsala finns ansökningar på 374 studentbostäder. Det handlar om projekt som ska färdigställas under 2023 och 2024. När vi går mot lågkonjunktur vet vi att extra många söker sig till utbildning. Samtidigt är bostadsbristen i våra studentstäder hög och marginalen för många studenter liten. En annan kommun som drabbas är Linköping, där cirka 600 lägenheter påverkas. Där hade kommunen särskilt sålt eller markanvisat kommunal mark för att bygga med hjälp av investeringsstöd. Många hann inte söka alls, och för övriga är det fortfarande oklart om stödet till några av de här projekten kommer att betalas ut eller ej. Där kommer hyran att bli 25-40% högre nu om man tvingas bygga utan investeringsstöd. Låt mig lyfta ett annat konkret exempel från Nykvarn kommun i Stockholms län. Nykvarn är en liten tillväxtkommun med cirka 11 500 invånare. Det är en kommun där folk vill bo och flytta in till. Men tillväxten innebär också utmaningar med bostadsbrist och kommunen har de senaste åren satsat på att bygga nya bostäder i snabb takt. Nykvarns allmännyttiga bostadsbolag Nybo har lämnat in flera ansökningar om investeringsstöd. Det handlar både om projekt som redan har startat och som nu får byggas färdigt utan stöd och projekt som riskerar att inte bli till. Kartellen 1 och 4 är ett projekt som redan är igång. Där ska det byggas 102 hyresrätter. Kalkylen för projektet byggde på att Nybo skulle få del av 70 miljoner i investeringsstöd och därmed hålla hyrorna nere. En trea på 72 kvadrat skulle då få en hyra på 9 500 kronor i månaden istället för 12 350 kronor som hyran blir utan investeringsstöd. Det är en tuff hyra att klara för de flesta när allting blir dyrare och marginalerna sjunker. Länsstyrelsens besked är nu att det med 90% säkerhet inte blir något stöd för de här projekten. Något som i sammanhanget är extra beklämmande är att det här är hyresrätter som skulle ersätta bostäder som tidigare stod på samma plats men som var i så omfattande behov av renovering att man valde att riva dem för att bygga nya istället. Med hjälp av investeringsstödet skulle hyrorna kunna hållas på rimliga nivåer.
trots nybyggnation och hyresgästerna skulle kunna flytta tillbaka till bostäder av god standard. Nu möts hyresgästerna istället av en hyressmäll. Vi har pratat med en kvinna i Nykvarn som är en av de som drabbas. Hon har en son på 7 år och arbetar i socialtjänsten. Och tidigare betalade hon 7000 kronor i hyra. I sin nuvarande lägenhet, som då ersätter den gamla, kommer hyran nästintill att fördubblas till 12 350 kronor. Regeringens hantering av investeringsstödet är under all kritik. Man har från en dag till en annan dragit under mattan för både byggbranschen och enskilda hyresgäster utan att presentera några andra lösningar. Man tycks också ha gjort det utan någon konsekvensanalys och utan att ange några kriterier för hur urvalet ska gå till. Det blir stumpen eller godtycke som avgör vilka projekt som får eller inte får sitt utlovade investeringsstöd. När vi går mot en lågkonjunktur ändrar regeringen förutsättningarna för en hel bransch och bidrar till att byggtakten minskar. Man ändrar också förutsättningarna för hushållen och möjligheten att få en bostad till en rimlig hyra. Det är inte rätt sätt att möta en krisvinter. Vi har därför föreslagit att bemyndiganderamen för investeringsstödet höjs med 8 miljarder. Så att alla färdigberedda ärenden kan godkännas och ytterligare 21 000 bostäder byggas med hjälp av investeringsstödet. Tack. Men det är vi beredda att svara på frågor, antingen i storgrupp eller individuellt. Louise Karlsson-Ranning från Alltinget. Jag tänkte fråga, ni har ju sagt att ni inte vill återinföra det tidigare investeringsstödet och att ni vill göra om det. Vad var det ni inte var nöjda med det gamla, och kan ni säga någonting om hur ni vill att det nya ska se ut? Vi har bedömningen att vi har 2 gånger infört ett investeringsstöd som har avskaffats av borgerliga majoriteter, och då vill vi ta ett omtag och se om det inte går att hitta en modell som blir mer långsiktig. Det här är investeringar som ska ske över lång tid. Vi förväntar oss att regeringen återkommer med någonting på det här området, men har de inte gjort det än. Men skulle de inte göra det, så är vi beredda att tillsammans med byggsektorn arbeta fram ett förslag eller ytterligare förslag som kan hålla uppe byggtakten av hyresrätter till rimliga hyror. Exakt modell får vi återkomma till. Men det är klart att vi kan ju konstatera att det här investeringsstödet har haft effekt. Det har byggts fler hyreslägenheter, vi har fått upp bostadsbyggandet. Men det finns också delar av det här investeringsstödet som har kritiserats. Och då bör man lära av det för att se om det kan bli bättre. Ja, på vilka delar kan man förbättra det? Nej, men det har varit en diskussion kring indelningen, vilket stöd som ges till olika delar av landet, där det har funnits diskussioner. Man kan diskutera om nivåerna är korrekta i det här omvärldsläget med både hög inflation och ränta. Så att det är klart det finns flera delar. Och sen är det ju bristen ändå att det blir så hattigt med det här investeringsstödet. Det är ju inte bra för någon, men det äger ju inte vi i någon mening. Det är ju regeringen som har valt att göra det på det här sättet. Vill du komplettera någonting där, Jenny? Nej, men du har väl sagt det viktigaste när det gäller de delarna. Långsiktiga spelregler är en förutsättning om man ska kunna räkna med att människor ska investera stort. Det här blir ju inte långsiktigt eftersom att det inte finns ett brett stöd för det. Samtidigt kan vi konstatera att det behövs incitament för att upprätthålla en byggtakt och för att hålla nere hyresnivåer. Så att vi är beredda att titta på stödet, vi är beredda att göra det tillsammans med regeringen om intresse finns. Vi är beredda att titta på andra alternativ om det är så att det är investeringsstöd i sig som man bara vänder sig mot. Men vi är också beredda att sätta oss ner med branschen för att titta på vad är det som krävs då. Här finns också aspekter kopplade till exempel sociala kontrakt och annat som vi har tittat på som en del i att kunna komplettera investeringsstöd med. Det är ju i sådana fall att man kravställer de här medlen, det här stödet, med att man också då ska tillhandahålla exempelvis sociala kontrakt. Så att det finns saker man kan skruva på i systemet, men framförallt så behövs det ett långsiktigt system som ser till att vi bygger över tid och att vi får bort den här hattigheten ur systemet. Men det är osedvanligt dålig timing med regeringens agerande. Alltså det är ideologi för verklighet här på alla sätt och vis. Det är ju inte nu man ska strypa bostadsbyggandet.
Det kommer få effekter för konjunkturen, det kommer få effekter för bostadsbyggandet och det får effekter för hyrorna i ett läge där vi har en kostnadskris från början. Så det är klart att de här ändrade spelreglerna och det man sa innan valet och nu säger någonting helt annat efter valet i den här viktiga frågan också. Så det är klart att det är allvarligt och regeringen bär ansvar för hur byggsektorn nu kommer utvecklas framöver. Två frågor till bara. Du pratade om att det har funnits kritik mot indelningen i landet av det här stödet. Var skulle en ny modell vara? Nej, om man tar en person som haft lite synpunkter på detta, det är ju Burman i Skellefteå som är en av de här tillväxtkommunerna som tycker att indelningen inte riktigt speglar de tillväxtförutsättningar som finns i landet. Det är klart att det måste man kunna skruva på. För vi har ett behov nu i ett antal kommuner runt om i Sverige som behöver bygga väldigt mycket bostäder på kort tid. De har inte råd att sluta bygga bostäder nu. Men effekten av det här är att ett antal entreprenörer kan dra sig tillbaka. Nummer två, att kommunen får ta ett ännu större ansvar för bostadsbyggandet och att det blir högre hyror. Det är liksom det som blir effekten. Och det gör det ju inte enklare att rekrytera in i de här tillväxtkommunerna som just nu driver mycket av den gröna industriella utvecklingen. Så det är väl ett sånt perspektiv som vi har fått till oss, att här finns det anledning för oss att fundera på om indelningen är helt korrekt. Så mer fokus på tillväxtkommuner då, kanske? Nej, men det är väl, man måste titta på helheten nu i det här läget. Men vi ser ju att det här investeringsstödet, och det kan Jenny fylla i, det är ju kommuner runt om i Sverige som inte har byggt på decennier som nu har byggt tack vare investeringsstödet. Nej, men det är ju korrekt. Den kritik som har funnits från högersidan har ju varit att stödet går till bostäder som ändå hade byggts. Och till en viss del så går det ju inte att utesluta att det har gjorts. Men även i de fallen så har man ju byggt till en lägre hyra, vilket innebär att det finns ett mervärde för hyresgästerna. Men det är helt otvetydigt så att med investeringsstödet har man byggt i kommuner som annars inte hade byggt alls. Där man inte har byggt på väldigt, väldigt länge. Så att här finns ju också en regionalpolitisk dimension av den här som inte är obetydlig. Mm. Och sen den här regeringen motiverar ju ofta det ska bli alldeles för dyrt. Och att i den här tiden så har man inte råd med det. Så därför måste man ha det. Det har ju varit ett av argumenten. Har ni någon förståelse för det? Men det blir väldigt dyrt att dra ner på bostadsbyggandet på väg in i en lågkonjunktur. Byggföretagen räknar med 22 000 personer i minskad sysselsättning innan det här beskedet kom. Så det är väl det ena, och det blir väldigt dyrt för de hyresgäster som nu får betala mycket högre hyra tack vare att det här stödet inte finns. Det är ju märkligt att Moderaterna alltid har råd med alla andra investeringar än att just bygga nya bostäder som vanligt folk har råd med. Det blottlägger någon form av ideologisk prioritering, men i det här läget så får ju ideologin överhanden över verkligheten, därför att vi är på väg in i ett väldigt känsligt läge för byggsektorn. Det är absolut inte rätt tid nu att dra undan mattan för byggande i Sverige. Vi bedömer väl snarare att det är dyrt att inte göra det. Men det är också anmärkningsvärt på sättet man gör det. Att man förändrar spelreglerna för ett stöd där man har tidigt och tydligt kommunicerat hur avvecklingen skulle gå till. Jag kan ha respekt för att man inte tycker om investeringsstöd. Det är liksom en politisk skillnad som vi har. Det är en debatt som har varit här i kammaren där vi förlorade. Men det vore rimligt att både vi, men framförallt företag och hyresgäster, kan förvänta sig att man avvecklar på det sätt man säger. Att från en natt till en annan förändra villkoren och kriterierna. Och dessutom utan att tala om på vilket sätt då det här urvalsprocesserna ska gå till för de som står i kön, har färdiga projekt och hade förväntat sig och räknat på att man får ett stöd. Det är ju det närmaste oansvarigt. Och det kan ju riskera att få väldigt stora konsekvenser. Det blir också i Sverige, ett land som jag brukar tycka är mån om att man politiskt sett liksom säkerställer att man står för det man har sagt vid ett givet tillfälle. Skapar ett system där enskilda tjänstemän på länsstyrelsen ska sitta och välja ut vilka projekt som får och inte får. Där alla har lämnat in i tid, alla uppfyller kriterierna. Det blir ju slumpen eller något som ska avgöra vem som får och inte får. Det är ju fullkomligt orimligt.
Och tyvärr räknar vi med att det inte är en majoritet av de här 21 000 bostäderna som under de här 17 dagarna kommer att få ett positivt besked. Snarare är det väl ganska få. Så att det är ju liksom de här 17 dagarna som avgör hur många av de här 21 000 bostäderna som kommer att bli verklighet eller inte. Så det är få dagar kvar på Länsstyrelsen att fatta sina beslut. Ja, och var i landet. Mm. Yes. Tack.